när matchen börjar är det helt lugnt. Vi kommer kanske inte klara det här och så kör Häcken 1-0. Nu har vi chansen här. Nu börjar man ja, röra på sig lite grann. Ja, och så gör vi 1-0. Oj, nu har vi jätteläge och så gör Helsingborg 1-1. Här kommer det inte gå. Och så gör Häcken 2-1. Då. Jag menar, då är det precis som den här tvålen som åker fram och tillbaka, som är upp och ner som en jojo. Mannen med hatten är också mannen bakom guldet. Stefan Söderberg är AIKs stora ledarprofil. I fjol var det Stig Nilsson i Halmstad. Ännu en engagerad ledare förde sitt lag till guld. Är det lite lugnare idag va? Ja. Jag är ensam här nu. De 18 000 har gått hem. Sitter du i guldstol? Det tror jag. Men hela klubben sitter i en bra sits. I början på 90-talet när man ringde en spelare frågade om man ville komma till AIK. Ja, jag väntar på om Göteborg ska ringa eller Helsingborg. Nu är vi i pariteten. Nu vill spelare definitivt först och främst komma till AIK. Stefan? Vad betyder hatten? Det betyder att jag inte fryser om huvudet. Främsta är att jag är engagerad. Jag vill säga att man har puls. Men det här är ju ett jobb. 7 dagar i veckan. Om par timmar. Tack så. Hej. Och Celtic? Det var en fantastisk människa i Celtic att tala bra svenska. Det blir mer besåld i veckan tror jag. Det kan mycket väl bli. Har du hört något från Helsingborg idag? Ja, vi har fått ett telegram att de gratulerar oss. Det är väldigt vänligt. Lite hesare idag? Ännu hesare idag. Blir det fler hattricks nästa år? På plan också? På plan blir det definitivt. Alltså. Det kan väl hända att man byter hattar också.